DDM ser sig själva som specialister på att köpa och förvalta kreditportföljer med förfallna fordringar. Fokus har sedan start legat i Östeuropa, vilket det gör även idag. Här i Zug, utanför Zürich i Schweiz, träffar vi bolagets vd, Gustav Hultgren. Ni investerar i det man ofta kallar för distressed assets, men vad är det för någonting egentligen? Banker skriver ju av fordringar mot kunder som har slutat betala. Och det sker ju efter en viss period där banken försöker komma till någon form av lösning tillsammans med sina kunder. Men helt enkelt vid någon tidpunkt så blir det för dyrt för banken att behålla de här tillgångarna på sina balansräkningar. Och då väljer man helt enkelt att sälja fordringarna till någon annan. Sen så är det också så att vi köper en del fordringar som kanske inte nödvändigtvis är avskrivna av bankerna, men där banken helt enkelt vill gå ut ur ett produktsegment eller ur en viss marknad. Varför vill de här bankerna göra sig av med de här fordringarna? Banker behöver sälja fordringar från tid till annan och det är på grund av att de håller regelverksmässigt kapital emot sina balansräkningar och det blir helt enkelt dyrare och dyrare för banker att hålla kvar en tillgång på balansräkningen som inte betalar, som en aktivt betalande kund. Ni köper ju portföljer med förfallna fordringar och hur gör ni när ni värderar de här portföljerna? Vi gör helt enkelt en beräkning, ärende per ärende, där vi tittar på vad är möjligheten för den här personen eller bolaget underliggande att betala tillbaka. Och sen så gör vi helt enkelt en prognos där vi sammanställer alla de här förväntade betalningsbeloppen och sen nuvärdesberäknar vi det tillbaka och det ger priset. Hur väljer ni egentligen ut vilka portföljer som är intressanta investeringar och vilka som inte är det? Vi tittar ju på portföljer från väldigt många olika länder i Östeuropa. Och till syvende och sist så alla portföljer som vi utvärderas egentligen strikt enligt de avkastningskrav som vi har internt. Det är det enda som spelar en roll i slutändan. Hur går det till rent praktiskt när de här skulderna ska drivas in? DDM har ju valt att inte ha egen kassaverksamhet utan vi outsourcar all verksamhet till lokala partners där vi skräddarsyr egentligen en lösning för varje och enskild portföljinvestering. Och hur går det till när ni väljer partner? Ett ärende följer ju en cykel kan man säga över sin livstid. I början så gör man en tidig inkasso där man ringer framförallt och skickar brev och sms kanske till och försöker få etablera kontakt. Men alltså i ett senare perspektiv så har man ju då till exempel juridisk inkasso där man tar folk till domstol eller så vidare. Och det är ju så att olika byråer är bättre lämpade för olika segment ur den här livscykeln. Och då funkar det helt enkelt så att vi allokerar vissa bitar av portföljen till vissa byråer och vissa bitar till andra byråer och sen så kan det ju vara så att ärenden byter byrå över tiden också. Men varför har ni inte egen inkasso när i stort sett alla konkurrenter har det? Vi tror att vi är bäst egentligen på två saker. Det ena är att identifiera, prissätta och förvärva de bästa portföljerna som är på marknaden just nu och kunna identifiera vilka det är. Samt att förvalta de portföljer som vi har köpt. Och det handlar ju mer då om att lägga upp rätt strategier för portföljerna och driva på de olika kassabyråerna och välja ut rätt partners för att jobba på rätt segment av portföljerna. Ni sprider nu er verksamhet till flera länder. Vad finns det för synergier med det här? Vi tittar på väldigt många portföljer i väldigt många olika länder. Och vi har egentligen ingen fast strategi för att nu måste vi investera i ett specifikt land under ett år eller ett annat. Utan vi tittar egentligen på alla portföljer som kommer ut och försöker välja ut de portföljerna som vi ser som mest attraktiva enligt de lönsamhetskrav som vi sätter för oss själva. Hur funkar egentligen prissättningarna på de här portföljerna? Kan du förklara lite kort? När vi utvärderar en portfölj så tittar vi på varje enskilt ärende, gör en prognos på vad vi tror att vi kan få i återbetalning på just det ärendet. Summan av alla de här återbetalningarna blir det vår kassaflödesprognos och det är det som ligger till grunden för hur vi räknar ut priset sen. Hur finansierar ni egentligen köpet av de här portföljerna? Vi har ju emitterat obligationer på den svenska marknaden och det är givetvis kombinerat med aktiekapital. Är det som ger vår finansieringsmöjlighet. Plus då såklart återinvestering av inkasserade medel för de portföljer som vi redan har investerat i. Hur många aktier äger du själv i det? Jag äger 225 000 aktier, vilket är ungefär 2,5% av bolaget. Vad gjorde du innan du blev vd här? Ursprungligen så jobbade jag i bankindustri. Som växlade jag spår startade en kassaverksamhet där jag kom i kontakt med DDM. Och vi jobbade helt enkelt på mandat för att serva en del av de första investeringar som DDM gjorde. Avslutningsvis då Gustav, hur ser det framtid ut tror du?
Vi ser fortsatt väldigt stark tillväxt för bolaget. Vi ser att det finns väldigt mycket portföljer som är till salu och kommer fortsätta vara till salu i vår region. Och det är kopplat med att vi har en mycket bättre tillgång till kapital idag och billigare skuldkapital också gör att vi kommer fortsätta kunna stödja den här utvecklingen.